Ja, Nu kommer julen, och det innebär att många av oss träffar släkt. Framför allt, och Under de här julkalasen, där allt ska vara så julefrid och trevligt så är det inte ovanligt att det uppstår konflikter Kanske konflikter som har legat där sedan väldigt långt tillbaka. Så Varför fortsätter man om man har dåliga relationer med sina föräldrar? eller sina syskon? Det är en intressant fråga. En som bestämde sig för att klippa Relationen med sin mamma... Det är, honom har jag bjudit in. här, det är Pekka Heino. Välkommen hit. Tack. som också är ett kärt ansikte för många i kväll på SVT. Tack, Jag gjorde det sista programmet ja. i förrgår. Så. Så du har lämnat det just den publiken. Ja, ja. Och det. Men, men det är väldigt intressant tycker jag att du eh, vågar berätta om det här som många tycker är svårt och tabu. Mm. Mm att du bestämde dig för att jag och min mamma passar inte ihop? ihop. För ganska exakt ett år sedan så hade vi det som jag betraktar som vår, vårt sista möte. Och Det här har ju pågått i hela mitt liv. Alltså mm. jag, jag är 56 idag, och det är Minst 50 år, så långt tillbaka jag kan minnas, så har det har det, är det någonting som har skavt. Jag borde kanske ha gjort det här tidigare. Nu kom det. Det ställdes på sin spets. och då insåg jag... Faktiskt för att rädda min egen hälsa så mm. var jag tvungen att... Nej men det här går inte. Om man backar tillbaka då så är det ju, det har varit ett väldigt tight förhållande för det var du och din mamma där du växte upp. Vi flyttade ju bara vi två då från Finland till Sverige 1970. Hela släkten blev kvar i Finland. Mormor, som stod mig otroligt nära, mostrar, kusiner och så. De träffade jag, jag åkte tillbaka på skollov. Och så där. Men, men det, var, det var mamma och jag. Det var ju där problemet låg. För att vi, det blev som ett ställningskrig. Liksom. Vi fick ta allting. Det bara studsade fram och tillbaka. Och, och, och vi hittade sällan nån lösning. Utan det blev bara det där... Konflikter, alltså? Konflikter, ja. precis. Mm. Och då blev det ofta det där som, som har varit hennes taktik under hela mitt liv, att gör jag eller säger jag någonting som inte passar henne så straffar hon mig med tystnad. Vad hände med dig då? Ibland kunde jag förstå vad det berodde på men oftast var det så att, jaha vad har jag gjort nu, vad har jag sagt nu? Okej, nu diskar jag här bara för att visa att jag är en duktig gosse. hon är fortfarande tyst. Då gör jag någonting annat. Jag dammsuger. Jag försökte hela tiden säga, är jag snäll nu? Har du tagit mig till nåder nu? Men det var hon som bestämde att skulle hon vara tyst några timmar, några dagar, en vecka. Alltså, förstår, en och vecka. du mådde jättedåligt av det. Det var bara inte. du och hon hemma? Det var ju det. Och mm. Vi hade inte ens vi hade inte, um, några direkt nära vänner heller som jag kunde gå till. Så Det var väl där som jag kände att... vem ska jag gå till? Hon, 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 hon vägrade prata med mig. Vem ska jag gå till? Och när man är ett barn och är i den situationen, det är ju... Oh. Men du, ni kom från Finland. Var det ett språkligt problem också? Att eh, skaffa vänner och... <laughs> så... Nej, nej, nej. nej alltså, jag, jag, kom in, jag lärde mig svenska på ett halvår. Mm. Eh, men din mamma, tänker jag. Eh, Hon äh, hade väl fortfarande mm. lite problem. när hon flyttade. Eller, inte problem. ska jag säga. Men hon kunde säga fel på vissa ord. och så där, Men mm. Nej, det är inte ett språkproblem. Eh, det var, nej, tvärtom. Vi, vi liksom bestämde oss för direkt att mm. nu ska vi komma in i svenska. Så vi slutade till och med att prata finska med varann för att eh, svenskan skulle bli så bra som möjligt. Men sen så mm. åker du hem ibland till din älskade mormor. Mm. Vad händer då, då? För då har du plötsligt en annan vuxen där. Ja, alltså det var ju där. Där fanns ju liksom tryggheten. Men det är klart att det är ju en mormor-barnbarnsrelation, mm. så att det, var, det var en helt annan typ av relation. Jag minns en, en gång en sommar, tror jag det var, och då var det så att då hade jag vid 13 års ålder börjat jobba på liksom vissa kvällar, helger och sådär på stormarknad. Och det var bra. Jag, menar, jag, jag, jag kunde göra det och jag fick egna pengar. Och så här. Men det var inte bara det att jag skulle ha pengar till att köpa egna kläder och köpa skivor och vad det nu kunde ha varit. utan eftersom... Morsan då hade rätt task privat i stund. Då fick jag liksom pytsa in pengar där och sagt att det skulle vara ett lån. Men jag fick aldrig de pengarna tillbaka. Så att jag minns en sommar så bara... Jag bara började storgråta hos mormor. Och så sa jag bara, hon tar alla mina pengar. Och mormor bara, vad kan jag göra? För att mamma då hade ju skrämt på henne och släkten till nån hade Hon var en stark, eller är en stark person som hade mycket makt över Ja, alltså över släkten släkten dominant är ju ett, en, en mm. underdrift. Men du det här, du växer ju upp, du gjorde aldrig någon sån här tonårsrevolt, då, så att du bara satte ner foten? Nej. nej. Jag var ett litet A-barn. Mm. Jag kom hem med bra betyg, och jag hjälpte till, och jag städade och som sagt jag jobbade. Och jag, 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 jag var ju... Jag, först, ja, nej, nej, jag, jag kom aldrig till den där revolten heller. Jag åkte utomlands när jag hade gått ut gymnasiet. och Hon, hon tyckte att... Varför ska du göra det? Jo, men Jag kände väl någonstans att jag måste härifrån och försöka bryta det här. För det, för det gjorde du till slut, men det tog väldigt lång tid. Ja, ja. Och vad var det som hände att du är nu alldeles nyligen för ett år sedan bestämde det Nu för det vara nog. Alltså sen, sen hon flyttade tillbaka till Finland för ett antal år sedan så har vi haft ganska sporadisk kontakt. Vi har mm. hört på telefon och sådär, men det har också varit att... Alltså det, det är det att jag har fått agera... Terapeut. Så jag har aldrig vetat vem som svarar i telefon när jag ringer. Min man vi visste exakt när det var mamma jag ringde. För att jag svar, eller jag, när hon svarade då sa “Hej, hur är det?” Och då kunde det komma liksom någon som var väldigt glad, eller någon som var fullständigt deprimerad eller nånstans mittemellan. Och och, du färgades in i det här hela tiden? Ja, men jag, ska, jag kalibrerade. Uh -huh. liksom. jag, jag, jag ställde in mig på mm. vilket humör är hon är på. Nu då, och sen kunde samtalet fortsätta mm. eller avslutas om det, det inte passade. Eh, men vad var ja, ju... Den punkten som kom. Ja, tack! Som men, men, så, så sagt, då hade kontakten varit sporadisk. Och fram tills för ett år sedan så hade vi inte sett på ett par år. Då hade hon varit på besök i Stockholm och det var ett fullständigt katastrofalt möte från början till slut. Sen så tyckte hon... för då? Hon... Man kan tänka sig att nu har ni varit på varsitt håll. Ja, men man tycker det. Ja. Men det, det var som om de där dåliga sidorna... Förstär... Och jag lägger inte verkligen inte all skull på henne. Det var väl lika mycket oss, vi båda så att så fort vi såg så var det liksom så bara... Så, alltså, mm. och visste exakt vilka knappar vi skulle trycka på. Mm. Eh, men som sagt, och sen hade tiden gått och, och så hade vi pratats vid då och då. Så var det hon som tyck, bad mig och Erik att men kan jag inte komma hit. Nu är det snart Julia. Ja, Okej, okay, vi kommer. Och det är inte helt lätt. Jag vill inte åka båt för det ger mig ångest. Eh, så ett jättetidigt flyg. Vi sov över på Arlanda, över med det där flyget och så träffas hos några släktingar. Och då var det någon detalj i det här besöket som vi inte var överens om, eh, hon och jag. Så då hela den dagen, alltså från morgon till kväll när vi var där och jag vet inte hur, det var ytterst få ord som hon sa till mig överhuvudtaget eller tilltalade mig. Så jag säger, jaha, ska jag straffas nu igen? Och jag tänkte någonstans att, nu har det inte varit så bra men nu har vi inte setts på länge så nu kanske vi kan liksom mm. åtminstone låtsas att, att vi tycker det är kul att träffas. Men där satt jag och bara, jaha, okej, okay. nu, nu är jag sex år igen ja. och, och jag fattar ingenting. Sen när jag kom hem mådde jag mådde fruktansvärt dåligt. Hela januari månad det här året så mådde jag... Alltså jag sov inte en hel natt, så alltså jag var försvagad. Sen Hela februari var jag tokförkyld för att jag hade ingen motståndskraft. Och till slut så sa jag till Erik, då, min man, att... Och han har ju följt med, han vet ju allt mm. om det här. Och jag sa bara att det går inte längre. För Du förstod att det var kopplat till mamma? Ja, ja, ja. Mm. absolut. Och När du bestämmer dig för det, vad gör du då? Ingenting annat än jag, att hon försökte ringa både en och två gånger. Jag bara... Inte så svarade, att du säger till henne nu vill jag inte ha kontakt längre? Nej. Det att du inte av. <laughs> nej, nej, precis. Det är tufft. <laughs> ja, jo, men det, jag menar, skulle, skulle... Hon har försökt ringa någon gång sen dess också. och Då sa jag bara att jag orkar inte prata med dig. Ring, nästa gång hon ringer så kommer jag att säga att eh, det här går inte. Men det verkar som hon förstod det här också? Då. Nånstans gjorde hon det. Vi har ju haft avbrott i kommunikationen. tidigare också. Mm. Det kan ha varit liksom någon månad, nåt halvår, Det kan mm. ha varit relativt lång tid. Ja, och det som jag önskar, någonstans, alltså mitt drömscenario... Så har det varit länge, att vi för länge sen hade kunnat bara konstatera att ja, men nu har vi levt ihop. Alltså lite, det, var, alltså det var en nära vän till mig som sa för, för ett antal år sen att ni är som ett gammalt gift par mm. och ni borde ha skilt er för länge sen. Mm. Men, men mår du bättre sen då? När det ja, det här? Alltså jag har väl aldrig tänkt på henne lika ofta och lika intensivt som under det här året som har gått. Men jag märker ju nästan dag för dag att även om hon finns där så det, det, det finns inget alternativ för mig. Utan Det är så här det måste vara. Och ja, jag mår, jag mår bättre. Men det är intressant, Du berättade för mig innan vi, satt oss här, innan mm. vi började att, att du har fått väldigt positivt gensvar när du har mm. berättat mm. om det här. För att, Många känner igen sig. Ja, jag trodde, jag trodde nånstans att nu kommer jag att få på pälsen. Alltså, mm. Så där gör man inte! Nej. Tvärtom. Jättemånga har tyckt att det bra att du berättar om det för det här är viktigt. Och många som, ja, men jag har gått igenom exakt samma sak. Jag förstår precis. Så att det finns där, men jag tror att det är lite tabu. Jag tänker, eftersom det här har varit en sån stor del av ditt liv och ni var så tajta mm. Hur mycket av, och Du var den som hela tiden fick lyssna in och, och försöka rätta dig mm. efter den stämning som var. Hur mycket har det präglat dig som person, tror jag? Alltså. Mycket. Jag, jag, kom på, jag funderade på det igår, eller rättare sagt i natt, när jag vaknade. Att, att kanske det har drivit mig in i det yrke som jag har. Mm. Att jag är nyfiken på människor. Jag vill höra vad de har att berätta. För det gjorde aldrig hon. Jag kommer ihåg att det, för det första så var det så att jag var lite avundsjuk på kompisar som hade där de var liksom mamma, pappa, barn. Och, flera. Och, så, och Sen insåg jag att det blir inte något paradis bara för att det är liksom en kärnfamilj. med så. Nej. så att det, den illusionen krossades. Ja, Men vad jag, vad jag blev ännu mer avundsjuk på det var om jag var, följde med någon kompis hem så kommer vi in och så, liksom, ja, så går vi och sätter oss i köket. Sen kommer en förälder som sätter sig ner och pratar med oss och frågar oss om saker mm. och ting och vill höra våra åsikter. För Det hände ju aldrig mm. hemma. Det fanns inga liksom, Hon hade svar på allt, oftast fel, men det vägrar hon att inse. Så att det var aldrig några diskussioner och ingen, ingen nyfikenhet. på att mm. oj, undrar, undrar Hur var undrar hur det att gå hem på dagarna efter skolan? Försökte du fördröja det? eller Kände du att du ville inte vara där? Jo, det vill. Jo, men det var, inte... det, det var ingen för. Fara... Men, men för det första, jag fick jag aldrig ta hem några kompisar eh, för att det skulle vara rent och städat. Eh, hon var pedant. Och sen jobbade hon hårt så att det skulle inte vara något stök när hon kom hem. Men som sagt, jag var ju ett litet abarn så att mina kompisar var ju likadana. Så vi hade väl möjligtvis sitt, suttit tysta som möss på mitt rum. Och jag undrar, vad hade varit problemet med det? Jag kan fortfarande inte förstå varför jag aldrig, och jag menar verkligen aldrig fick ta hem någon kompis. Mm. Och samtidigt så, så, ja, hon, Hemmet var någon sorts statussymbol som hon ville gärna visa upp det för sina väninnor. Mm. Så att, ja. Du är pappa. Mm. Ja, vem är det? Mm. <laughs> det fick du aldrig reda på. <clears throat> Nej, jag är faderlös. Det är så jag definiera mig. Om jag ska göra. För så där kan man ju som barn fundera. Ibland tror man att man är en bortbyting. Ja. Ibland undrar man vad tog den andra ja. föräldern vägen. Ja. Det har jag undrat ofta och jag har försökt att fråga men bara fått ett ilsket... Det var en skitstövel, honom mm. pratar vi inte om. Sen har jag försökt att pussla ihop någon sorts historia. Men det, som jag nämnde tidigare att mamma skrämde ju hela släkten till tystnad. Så att det var en gammal moster som älskade mig verkligen och jag älskade henne. Och till slut när hon såg hur illa jag mådde, och det var, jag var väl i 20-årsåldern, då sa hon att om du lovar att inte berätta för mamma så ska du få hans namn. Mm. Och då fick jag ett namn, ringde honom och först förstod han inte vem jag var. Och så sa jag, men min mamma heter si och så. Ja, och då hörde jag i den här tystnaden att är du ute efter pengar. Så jag bara, Nej, jag vill bara ses. Och så sågs vi mm. ett kort möte på ett café men han, och han var trevlig, och, men han avslutade mötet med att säga bara att... Jag tror inte att det är jag som är din far, och jag vill inte ha någon fortsatt kontakt. men jag önskar dig allt gott. Så, så att, det, ord står mot ord, så att jag, jag vet men inte. Vad har det, då, det här att inte få veta? Då, som sagt, När jag var 20 då, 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 här, då kom det till någon sorts kulmen. Sådär, mm. att, vem är jag? jag tyckte Det fanns så mycket i mig som, som jag inte kunde härleda till. Henne då och undrade var det kommer ifrån. För länge, länge sen så läste jag en intervju med Göran Tunström. Mm. så klippte ut en kort, kort liten ruta som jag klistrade in i ett sånt där album med citat. och Där stod det han som faderlös hade aldrig kunnat acceptera auktoriteter just på grund av det. och då var det någon sorts polet som trillade ner? Mm. Intressant. Nu var ju min mamma extremt auktoritär som man kan gissa. Men, men det där, och därför har jag, och sen när jag träffade jag min man för 25 år sedan, och han, hans pappa är verkligen så där mm. patriarken och, och familjens överhuvud. Och det var så intressant att se det där, vilken respekt han hade för far. Så, och jag, för mig var det fullständigt främmande att. Du har ju levt en lång relation, så det känns som att tilliten har ändå funnits där. Ja, ja för Där är Det är att... din man som du har levt med. Ja, min fina Erik. Ja. Eh, ja, men är det, vi... 25 år? 25 år, eller? yes, mm. nu i november. Jo men det är, en, det, är en, det, är en, det är en sån djup kärlek som vi påminner varann om nästan dagligen. Mm. Alltså vi tar det inte för givet och det går inte på automatik. Vi har Nej. haft våra kriser. Så, men... Som alla i långa relationer. Ja, mm. ja. Men du, är eh, fantastiskt att du berättar det här för jag tror många känner igen sig. Känner mm. sig nästan, oh, nu är det jul, hoppas det snart är över. Och att man kanske ska fundera om man ska göra på något annat sätt. Ja, för sin egen skull. Mm, för sin för att Det är ju ändå sig själv man måste sätta i första rummet. Mm. Livet är för kort för kort Vad ska alla. du göra nu? då? Oh, du menar... nu, nu ligger det bara frihet, ja. tackat från SVT och ska vidare i livet. Ja. ja, och det är det som är så spännande. Jag har, jag har nog inte så många gånger i mitt liv fattat så här dramatiska, drastiska beslut. Så att jag, jag, jag tycker det är jättespännande mm. att se vad som händer. Så att om det är någon som har något trevligt erbjudande, ja. här sitter han. <laughs> <Exakt>. <laughs> ja, vad spännande. Ja. Det är bra att inte ha allting utstockat hela tiden. Vad Eller händer hur? ofta? Mm. Hoppas du får en uh, trevlig jul. Tillsammans. Och, uh, det är nog många som kommer fundera nu efter det här samtalet. Mm. Tack, tack, tack.